Ja. Oh yes. Men var tog den? Ja, jag vet inte. Men gör ett försök. Skicka upp den där du har. Han stod kvar i alla fall. Ja. Tyvärr var det ju inte den där store, men... Nej. Men då? Ja. Du, den tvekar inte du? Nej. Var han upp den? Det var lite mer än vad jag hade förväntat mig. Det var inte riktigt. Den stod ju sippvaka innan ju. Mm. Och nu bara kastar han sig över den. Ja, det är kul att det blir en i alla fall. Mm. Snyggt. Behövdes för självförtroende.